Vi ska checka in den där hotellet. Vi ska sova där i natt. Ako doon sa hotel, matutulog ako doon. Diyan na hotel na yan. Dito ako matutulog ngayon. My God, kahagard ba na ako sa kong mukha? Super haggard ng mukha ko. So mag-check-in ako ngayong araw. Oh, dyan. My adventure for today. Gudit. There is gudit there. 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 Du skulle gå och filma mig istället. Stå upp där, Hanna. När och så där så mycket film. Det är bara 15 boning. Ja, det är 14 ska ha. Så jag bara 15 boning. Det är samma. Och ska jag hitta det här? Nu ska vi. Wow! Så. Inte så, kolla upp. Och du måste ge mig den, okej? Ja.